Då höjer vi svårighetsgraden något lite till och tänker oss att istället för att ha ActionScript-koden i roten som jag har just nu, alltså på huvudtidslinjen, så vill jag faktiskt lägga min ActionScript inne på knapparnas MovieClips tidslinje. Den enda ActionScripten jag har på huvudtidslinjen är stopp, så att vare sig huvudfilmen eller den här tidslinjen eller det här movieklippet rör sig någonting. Så vi har de här två stopp-raderna vi hade även tidigare. Om jag istället går in och tittar på knappar movieklippet, så ser ni om vi tittar nere på tidslinjen att även där står ett A. Jag har alltså skrivit in ActionScript-kod på knapparnas tidslinje. Och just nu så är det faktiskt ganska traditionell kod. Knapparna heter fortfarande i underscore L-knapp och i underscore R-knapp. Så långt allting som det ska. Och det är inga problem att hitta den i det här fallet eftersom det faktiskt är inuti det här movieklippet som knapparna finns i. Men frågan är hur når vi det här andra movieklippet som vi har, alltså bildspelsmovieklippet. Det är faktiskt inte så lätt som man skulle kunna hoppas. Vi måste slå ett par små kullerbyttor för att klara av det till 100%. Men innan jag går in och pratar om koden i detalj så vill jag nämna ett par ord om att det finns två olika sätt att nå ett movieklipp. Ett sätt att se på det här är ju att vi har ett movieklipp på det här sättet och så har vi ett movieklipp så och kanske ett movieklipp så här och ett movieklipp så här. Men man kan också se det som att det här är mitt huvudmovieklipp som innehåller två stycken andra movieklipps. Och det här movieklippet innehåller kanske ytterligare två movieklipps. Kanske innehåller tre movieklipps faktiskt. Och det här innehåller sin tur ytterligare två. Det är bara ett annat sätt att beskriva vad som händer inne i Flash när vi har flera movieklipps i varandra. Det här klippet kallar vi för root och är huvudtidslinjen så att säga. Så adressen till det här movieklippet kan sägas vara root. Och så namnet på det här movieklippet då. Så vill vi nå ett visst movieklipp, så oavsett var vi är någonstans, även om vi befinner oss här nere, så kan vi skriva root. För att nå till ett visst movieklipp. Och det är som vi kallar för absolut adressering. För var jag än är någonstans så kan jag alltid utgå från roten och gå neråt sen. Men jag kan också använda mig av det som kallas relativ adressering. Låt säga att jag är på den här movieklippet fortfarande. Och så vill jag anropa det här movieklippet. Eller om jag enkelt för oss först. Det här movieklippet kan vi börja med. Det här movieklippet sägs vara förälder till det här movieklippet. Så ska jag bara nå det här kan jag skriva parent. Vill jag nå det här så kan jag skriva parent. Punkt. Och så då namnet på den här. Men det fungerar ju bara härifrån. För att om jag skulle skriva parent här borta så skulle jag anropa den här och sen gå ner hit om man behöver någonting sånt. Alltså kallar man det här för en relativ adressering om man utgår från där man själv är just nu. Så vi kan skriva root. Och parent. För att anropa movieklips som är någon annanstans. Så då skulle man kunna tycka att, när vi är tillbaka i kodläget här, att vi exempelvis skulle kunna skriva root. Punkt i bildspel. Punkt prev frame. För att vi vet ju om att bildspelsmovieklippet ligger i roten. Så då borde alla vara lyckliga och glada. Alternativt borde vi kunna skriva också parent. Punkt i bildspel. Punkt next frame. Och nu använder de två olika sätten att skriva bara för att visa att de i det här fallet faktiskt är likvärdiga. Eftersom roten är ju förälder till det här knappar-movieklippet.
Problemet är att det här kommer inte att fungera. Men det är för att Flash är inte helt säker på att Parent och Root är movieclips som vi säger åt dem att det ska vara. Flash vet inte ens om att i bildspel finns i de här. Så visar till Flash på ett sätt att jo, jag lovar, det här stämmer. Rooten är ett movieclip. Så sätter jag parentes, root as movieclip, slutparentes. Och samma sak här. Parent as movieclip, slutparentes. Nu så är verkligen något Flash på skarpen att jo, jag lovar, root och parent i det här fallet är movieclips. Så hanterar de som det. Så där är ett sätt att lösa det här problemet på. Ett annat sätt. Jag kan faktiskt skriva bara root och parent om jag vill. Men då måste jag säga att Flash var inte så kitslig av det. Så om jag går ut i min scen. Bara markerar bakgrunden här någonstans. Går in på Properties. Går in på ActionScript Settings här borta. Och så ser vi Errors Strict Mode. Klickar jag ur den. Då kan jag faktiskt skriva så som jag sa tidigare. Då kan jag skriva bara root.bildspel.prevframe och så vidare. Och då har jag sagt åt Flash att jo, jag vet om att det här är inte 100% säkert, men jag som programmerare är 100% säker på vad jag gör. Alltså kan jag klicka ur den. Så, för att nå någonting från ett movieclip till ett annat, antingen använd det här med strict, klicka ur strict mode, eller skriv här då, parentes root as och parent as movieclip, punkt, och så vidare.